Nu är det dags för att årets folkbildare, eller om man ska vara mer precis, faktiskt förra årets folkbildare, för inte utsett någon för 2020. Så det är 2019 års folkbildare. Jag heter Dan Katz, jag är styrelsemedlem i vetenskap och folkbildning och är psykolog till yrket. Och vi ska nu välkomna Christian Dahlström, framförallt känd för det här. Han driver den här podcasten, Sinnessjukt. Jajamän. Och en av de senaste, kanske det senaste avsnittet som vi kommer att återkomma till faktiskt, som handlar om Anders Hansen och hans bok Skärmhjärnan. Först, välkommen Christian. Bara lite kort, presentera dig själv som person. Sen kommer jag gå in lite mer på varför vi har gett dig det här priset och några exempel på vad du har lyckats gräva fram. Jag är journalist och jobbar även som copywriter. Har, som du säger, podcasten Sinnessjukt. Jag har skrivit två egna böcker. Jag föreläser och gör lite allt möjligt som en arketypisk media-stockholmare, kan man väl säga. Ja, du menar att du har många järn i elden, tycker jag det låter som. Exakt så. Ja. Och jag hoppas också att vi kan återkomma lite till villkoren att vara journalist och framförallt oberoende journalist, som jag har intrycket av att du är. Men innan vi går till det så ska jag bara förklara lite mer varför Christian fick priset nu senaste gången. Och det var framförallt för hans arbete med den här podcasten Sinnessjukt. Om man följer den här baktiden, jag tror att den har funnits ungefär 5 år. Stämmer det, Christian? Jajamän, den fyllde 5 i februari. Ja, där ser man. Om man följer den bakåt, därför från början följde jag inte den här. Men jag tittade på de tidigare avsnitten och i början så handlade det väldigt mycket om psykisk ohälsa. Hur man kan behandla denna. Och efterhand så dök det också upp hur man nog inte bör behandla det här och lite kvacksalveri i branschen. Och det är ju då det börjar bli riktigt intressant. Alltså en bra podcast med god information är en sak och det är, kan äras i sig. Men just det att man också uppmärksammar att det finns en hel del tokerier och pseudovetenskap, det gör det naturligtvis ännu mer intressant för oss. Så att efterhand började då dyka upp en del ifrågasättande av sådana behandlingar som kanske inte har så bra evidens. Och också en del av de behandlare som folk kan stöta på där ute. För att just när det gäller psykisk hälsa och ohälsa, där har vi nästan ingen reglering alls i Sverige. Och det började då dyka upp en del undersökande journalistik och ganska noggrant grävande journalistik. Och det som fick åtminstone mig att uppmärksamma det här ordentligt, det var när man när Christian gjorde en väldigt grundlig undersökning av den här figuren. Och jag misstänker att våra lyssnare och tittare känner igen det här. Den här kvinnan heter Suki Choi, som heter Kimchi och Kombucha. Och hon hävdar den här boken att det då finns god vetenskaplig grund för att syrad koreansk mat kan både bota sjukdomar och avsevärt förbättra vår hälsa. Och hon presenterar då en massa referenser till detta och en massa undersökningar. Hon presenteras också av sitt förlag Bonnier Fakta som disputerad på Karolinska institutet. Och det är där det börjar bli lite extra intressant. Och det är nästan så jag kan bolla till dig, Christian. När du började undersöka detta, vad var det du hittade då? Ja, men till att börja med kan man ju säga att till skillnad från Thomas Eriksson-jobbet jag gjorde, där hade ju ni och Filter gjort inledande
jättebra granskningar som jag kunde bygga vidare på. I det här fallet så var det ju hon bara exploderade sensommaren hösten 2018 och fick utrymme överallt i SVT och TV4 och alltså all media återrapporterade det hon sa som att det var ungefär sanningen. Så att i det fallet så var det ju en extrem motvind kan man säga från början, därför att det här var ju även forskare som jag frågade var liksom lite osäkra liksom. Ja, men hon är ju från Karolinska och de kallar henne för doktor och det är Bonnier Fakta och så vidare, så det känns legit på något sätt, men då har min magkänsla sa otherwise så att säga, och med tiden så började jag ju få folk som till exempel Agnes Wold som jag mer eller mindre tvingade att läsa boken och som blev super super upprörd och skickade ett långt dokument på, jag tror det var 16-17 sidor med felaktigheter ur boken. Så då var det bara att börja jobba. Ja, okej. Okay. Men det krävdes att någon faktiskt låg på en expert, i det här fallet Agnes Wold, och bad henne att kommentera. Mm. Vad var det mer du hittade rörande Suki? Hon presenterades ju som disputerad på Cancerinstitutet och det låter ju väldigt seriöst. Men hon är ju, precis, det var ju liksom själva grunden kan man säga, att hon var ju ekonom precis som jag och hade ju forskat på liksom organisatoriska förändringar i när man har slagit samman Karolinska sjukhuset, så att hon hade ju absolut ingen eller medicinsk utbildning. Just den biten var faktiskt förvånansvärt svårt att kolla upp, därför att jag ska inte gå in på detaljer, men det kanske ni känner till att LADOC-systemet i Sverige till exempel det är ett liksom Kafka-likt konsortium som är omöjligt att få ut någon information från, utan då var man tvungen att höra av sig till alla olika lärosäten som har eller skulle kunna haft någon medicinsk utbildning. Och jag var även tvungen att ringa liksom 100 samtal till Harvard i USA och det är ju flera olika skolor i Harvard, det är ju inte bara en. Hon har lämnat det som referens också. Ja, men exakt. Precis, att hon forskade på Harvard och alla de här. Men liksom ganska snabbt så började man liksom så här, känner igen den där stilen lite grann, att så här, ja, men en väldigt bra säljare, och alla som jag kontaktade som hade arbetat med henne tidigare, alltså hon hade ju en karriär inom IT-branschen sen tidigare, de sa ju att hon var ju liksom extremt karismatisk, men också att hon var liksom en bluffare eller liksom någon som inte drog sig för att överdriva extremt mycket. Alltså ordet manipulativ dök upp i nästan varenda samtal med människor som jag pratade med från hennes tidigare karriär, och jag hade även kontakt med folk som hade liksom stött på henne inom forsknings inom akademin helt enkelt också, och det var liksom samma bild där med. Och därmed inte sagt att inte Suki Choi har liksom stora kvaliteter och att hon var otroligt ambitiös när hon försökte få igång det här appföretaget som hon arbetade med och arbetade i princip dygnet runt och så vidare. Hon ju ingen möjlighet här att liksom bemöta det här om hennes man ska använda det ganska överanvända uttrycket personlighet här. Men vi fick en samlad bild av en driven person som ibland var lite väl driven men karismatisk. Jag ska säga det också, att hon fick ju chansen att kommentera det i podden, men ville inte ställa upp när hon fick frågorna, och det tolkar ju jag som att hade hon haft ett bra svar på frågorna så hade hon ju inte haft någonting att förlora på att ställa upp, men jag misstänker att hon har en annan bild av varför hon inte ställer upp såklart. Ja. Och du kontaktade även förlaget, för det var alltså Bonnier Fakta som marknadsförde henne som disputerad på Karolinska, och där framgick det inte minst i början av marknadsföringen att hon var disputerad i något helt annat än Münsk.
Och jag får höra mig, det var en del andra problem i kontakterna i Bonnier Fakta också. Kan du berätta lite om det? Vilka tänker du på då? Ja, alltså mitt intryck var ju att Bonnier Fakta hade presenterat henne, marknadsfört henne som disputerad på Karolinska institutet. Och sen så jag för mig att du ställde frågor om faktagranskningen också. Ja, men just det, precis. Ja, men där blev det ju, återigen så liksom upptäckte jag något slags liksom luftslott och någon slags modus operandi hos Bonnier Fakta, hur de går tillväga. De hade ju skrivit i slutet att de hade 5 faktagranskare för att det här var ett så liksom stort forskningsområde och så vidare. Och sen så när man hörde av sig till de här faktagranskarna så visste de ju knappt mer, alltså, om att de stod i boken, och ingen av dem hade som jag minns det läst hela boken ens. Det var otroligt chockerande att prata med de här personerna, som blev ju liksom superställda när de bara, men står det att jag har faktagranskat den här boken? Men det stämmer absolut inte. Jag har fått se ett väldigt tidigt utdrag från ett av kapitlerna som liksom jag hade jättemycket invändningar mot, och sen så hörde jag aldrig mer av dem. Och då blir man ju liksom, jag har ju själv skrivit 2 böcker på 2 olika förlag, så jag tyckte ändå att jag hade liksom lite insikt i förlagsvärlden och så här, och frågade runt också såklart bland folk som jag känner i förlagsvärlden, så här, är det här så det går till? Eller, och de bara, nej, absolut inte, det här är katastrofalt. Och jag vet att Bonnier Fakta efter den här stormen så kallade de till ett möte med andra förlag för att liksom diskutera den här frågan om faktagranskning och var de som bransch hade gått fel och så där. Men jag tror att det bara var ett förlag som dök upp, och de andra svarade liksom att det här är ert problem, det här är inte vårt problem. Vi lägger jättemycket tid och pengar på faktagranskning, så att det här får ni då. Och sen så tror jag att alltså, andra förlag har säkert är säkert också slarviga från tid till annan med det här. Men mitt intryck av just Bonnier Fakta, som ju också har ett förlagsnamn som förpliktigar lite grann, kan jag tycka, att de har tagit extremt lättsamt på den här uppgiften. Jag tycker inte att man ska hålla på så, utan jag tycker att man ska ha lite liksom yrkesstolthet. Jag har svårt att förstå varför man börjar jobba med böcker om man inte tänker göra det ordentligt på något sätt. Jag återkommer gärna till detta. Jag vet också, när vi pratade inför den här intervjun, att du tycker att det här är ett väldigt intressant ämne, hur det går till, hur folk får en sån här massiv uppmärksamhet under fötterna, eller alldeles väldigt mycket mindre under fötterna också. Innan vi går till det så tänkte jag bara nämna, så att de som ännu inte är så bekant med dig, det här är ju inte det enda du har gjort. Du gjorde en väldigt, som jag uppfattar, en väldigt grundlig undersökning. Vi utsåg ju Thomas Eriksson och året innan till årets förvillare. Och för de som inte känner till honom, så har han skrivit den här boken som jag då var tvungen tyvärr att köpa. Därför det blir ju väldigt svårt att kritisera någonting som man inte satt sig in i. Och på det här omslaget så står det, det var faktum att jag tänkte det här måste vara ett skämt, för det står 75 000 läsare kan inte ha fel, idioter finns överallt. Så jag hade faktiskt en sån här tanke att det här kan vara så här, att man vill se hur mycket man kan lura folk, va? Men nu skulle siffran snarare vara 700-800 000 läsare, så det har hänt en del sedan jag köpte den här boken. Men jag tror nästan alla i Sverige har talats om den här färgteorin som fick en enorm spridning, och där det visade sig, och det är lite liknande, man har en person som ger ett väldigt sympatiskt intryck, som hävdar någonting som kan uppfattas som akademiska meriter. När vi undersökte honom så hade han ju i bästa fall då gått ut gymnasiet, trots att han kallade sig beteendevetare, och så hävdar att det finns en massa vetenskapligt stöd för det han säger, och det finns inte, va, och som tjänar otroligt mycket pengar på detta.
Och samma historia där. Massvis med tidningar tar upp det när han redan har blivit avslöjad i tidskriften Filter. Så fortsätter de att marknadsföra honom på det här viset. Så det här är ju bakgrunden till det. Men sen så började du gräva lite till. För det, är ju inte bara det var ju inte bara det att det var en massa svenskar som hade köpt de här böckerna. Utan vad var det du tittade på? Ja, men alltså, som ytterligare lite bakgrund så kan jag säga det att den här Suki Choi-granskningen, den tog ju extremt mycket tid och alltså, jag ska inte klaga därför att jag har valt det själv, men det var extremt jobbigt både ekonomiskt och med arbetsbörda och så vidare. Så jag kände ju bara direkt efteråt att jag var ju nöjd och glad med att det hade gått bra, men jag kände bara att jag vill aldrig mer göra något sånt här igen, därför att åtminstone inte som frilans på egen plattform så att säga, för att det är ju liksom extremt hårt jobb och liksom man riskerar ju också lite grann när man sätter sig upp och mopsar med folk, men så, och då läste jag den här texten som du hade skrivit, Dan, i Folkvett då. Jag kände ju till såklart Filters granskning av Thomas Eriksson sen innan, som ju var liksom grunden till allt det här. Och så tanken från början var ju egentligen att jag bara skulle göra en poddversion av den texten som jag tänkte, ja, men jag tyckte det var väldigt, väldigt bra och jag tyckte att den, det var värd att sprida vidare. Men sen så dök det ju såklart upp uppgifter då om att det här fortfarande, att det används och att det används inom sjukvården i Sverige. Och då blev jag så, ja, men då kunde jag liksom inte låta bli, utan då började nysta det där. Och som så många gånger annars så dyker det upp en massa nya trådar och bollar att springa på. Och så då blev det här arbetet ungefär lika stort som det med Suki Choi. Så att jag fick ju lägga min själ i det igen då och hittade väldigt mycket information om att det här användes inom sjukvården, i läkarutbildningar och inom polisväsendet och inom utbildningsväsendet och inom det militära. Och det fanns liksom ingen hejd på hur stort det här hade blivit. Jag kan ju tycka att det är väl, om folk läser det här som lite underhållningslitteratur eller sådär, så har inte jag någonting emot det. Men och om det används i näringslivet så är ju det liksom, det är ju trist för dem som är tvungna att stå ut med det. Men jag tycker ändå att det liksom är ytterligare allvarligare när det handlar om skattemedel och inte minst när det handlar om liksom sjukvård och sådär, där man liksom, man hör ju hela tiden om att de är tvungna att liksom lägga ner avdelningar eller skära ner på personal. Och precis innan den här granskningen kom så var det ju just en massa varsel på Karolinska i Stockholm, men även på Sahlgrenska, och då var det på psykosavdelningen som jag själv är, eftersom min mamma hade schizofreni, så blir jag ju förbannad direkt när jag hör att men, så där ska man inte hålla på. Och att om man då i det läget lägger en massa pengar på ren och skär dynga, det tycker jag är upprörande. Så att då fortsatte jag på det spåret och hittade väldigt, väldigt mycket mer. Jag är ju personligen väldigt tacksam, och jag misstänker att alla skeptiker är väldigt tacksamma för att du inte kunde hålla i dig utan kände att här fick du gräva igen. Och bara nämna lite kort att sen verkar det inte som du kunde hålla i dig igen när du började titta lite på Anders Hansens bok. Och där får vi säga att det är inte alls lika allvarligt där, men det fanns ju en del som gick att ifrågasätta där också. Anders Hansen skrev ju alltså en bok som både han och den här boken, den är ganska alarmistisk rörande användandet av moderna medier, typ telefoner, paddor och så vidare. Och vad var det du hittade där? Där dök jag också på liksom, det är ju ofta så att man, när man rör sig i vetenskapskretsar, i skeptikerkretsar och i akademiska kretsar, och man har ett nätverk av människor som kan mycket, då får man ju höra den här typen av grejer liksom off the record innan det liksom når ut. Och
Så att jag fick höra kritik mot den där ganska tidigt, kanske för ett år sedan eller så. Och sen så dök det upp en massa andra grejer som jag var tvungen att göra, inte minst Thomas Eriksson-saken och sådär. Så att det var först för, ja men jag läste i och för sig boken redan där i höstas någon gång, men så fick jag inte tid att genomföra det här. Och det jag gjorde nu då, det var ju att, ja, men att be Anders ställa upp på en intervju och bemöta den här kritiken. Och precis som du säger, Dan, så är det ju liksom, det är inte alls på samma, i samma proportioner här, tycker jag. Så vitt jag kan förstå, jag är ju liksom lekman också. Men intrycket som man får om man sätter sig in i saken lite mer, det är att han har... ja, men medvetet eller omedvetet skarvat lite grann, och att det kanske inte riktigt finns stöd för den alltså proportionaliteten han har i boken. Och så tycker jag att han kanske liksom använder lite väl alarmistiskt språk och sådär, och det gick han ju med på till slut. Och sen så även i det fallet så reagerade jag på att han inte hade någon faktagranskare i boken, och det här är ju samma förlag som Forum och Bonnier Fakta har ju gått ihop, så det är, Forum gav ut Thomas Eriksson, Bonnier Fakta gav ut Socket Choi, Bonnier Fakta gav ut även, eller har gett ut Anders Hansens senaste böcker, och det är till och med samma förläggare, så att då blev det lite så här, ja men alltså guilt by association kanske, men jag vill ändå fråga honom varför han inte har valt att ta en faktagranskare. Och varför inte, ja men alltså, där kan jag tycka förlaget också har ett ansvar, att så här, varför insisterar de inte på det? Men det här är kanske ett komplicerat, svårt område. Vi borde ha en second opinion på det här. Och jag tyckte att svaret han gav på den frågan tyckte jag inte var särskilt tillfredsställande, utan det var liksom, han hade ingen riktigt bra förklaring till det, tycker jag. Men jag vill också bara passa på att säga det, att jag tycker att Anders Hansen har gjort jäkligt mycket bra också. Och jag tror, mitt intryck av honom är att han är ändå en vetenskapsvurmare på ett annat sätt än om vi ska liksom... Jag tycker det är väldigt orättvist att jämföra honom med Thomas Eriksson. Och så här, utan det här, jag tror snarare att han är en vetenskapsvurmare och en väldigt schysst person, eller en liksom... Sen att han kanske har gått lite fel här. Han kanske blev liksom lite tagen av den här, för det är inte bara han som har skrivit om det här, utan han blev lite betagen av den här idén och drog den kanske lite för långt. Och jag hoppas verkligen att han fortsätter att jobba på, för i hans fall så får jag ändå intrycket av att han har goda avsikter, och att han dessutom har en liksom kommunikativ förmåga som många forskare, han är inte forskare men folk som håller på med vetenskapskommunikation inte har, så att jag tror att han kan fortsätta göra jäkligt stor nytta, men att han kanske att han tar det på rätt sätt och blir lite mer noggrann i framtiden, och det tycker jag liksom att det är inte bara han, utan alltså det kan jag komma på mig själv med också, att så här, men den här uppgiften har jag verkligen dubbelkollat den, och så att jag tycker det är liksom en ongoing struggle för oss alla att liksom, men det tycker jag också att liksom det vetenskapliga samhället, så som jag tycker att det ska vara, det är just så att man ska kunna ifrågasätta varandra, och att inte göra det liksom, att det inte blir en personlig vendetta, utan att man kan ha högt i tak, att man kan diskutera, att vi alla är människor, vi alla gör fel, vi tolkar fel, vi blir liksom medryckta i olika medial saker som dyker upp, så länge man, och det uppfattar jag, Anders var ju väldigt väldigt schysst med att han hörde av sig direkt, svarade direkt, ja men absolut, självklart ställer jag upp och sådär, så att det tycker jag är, då tycker jag att det är fine liksom. Då... Ja, nej det här är mer på nivån att okej, då tycker jag vi avrunda. Det finns så mycket att prata om detta, men vi har fått höra några exempel på hur det kan gå till, och jag håller med om detta att Anders Hansen, ja, där handlar det kanske om en p-bot, men i de andra fallen så handlar det om ett rent terroristattack, så att jag håller med dig, absolut. Men då tycker jag det skulle vara väldigt intressant, för jag har förstått det här är väldigt hårt arbete för dig.
Och du har ingen aning om du kommer få betalt för det här på något sätt. Hur ska du orka fortsätta? Och det är en annan fråga som kanske hör ihop med det här lite. Hur kommer det sig att våra etablerade redaktioner som alltså är de, hur kommer det sig att de inte gör det här arbetet som du faktiskt har gjort? Så vi kanske ska börja med hur ska du orka fortsätta? Ja, nej, men det är snarare så att när jag har gjort de arbeten att jag, det är inte bara det att jag har varit osäker på om jag kan få betalt för det eller inte, utan det är jag varit ganska säker på att jag inte kommer få betalt för det. Men å andra sidan så, det tror jag inte är särskilt ovanligt när man arbetar i kanske särskilt kreativa yrken, att man liksom, ja, men jag gör copyjobb, jag föreläser och sånt där som jag kanske inte tycker är superkul liksom, men som jag tjänar bra pengar på. Ja, men då får jag göra det och sen så får jag liksom ägna mig åt det som jag brinner för på semi-obetald arbetstid eller man ska säga. Nu finns det å andra sidan, jag har startat en Patreon-kanal för min podcast där lyssnare kan hjälpa mig och liksom skänka lite pengar och sådär. Så att det är ju inte liksom, det är inte helt utsiktslöst, men så att det går alltså att stödja ditt arbete om man betalar därför. Ja, nej, men det är en sorts crowdfunding faktiskt. Och hur kommer det sig att du gör det här arbetet och inte dina kollegor som är fast anställda? Vad tror du? Ja, nej, men jag tror att dels så tror jag att det kanske är att hårdra det lite grann, därför att det finns ju väldigt många bra exempel. Just nu håller jag på med en dokumentär om Margit Norell som var inblandad i Thomas Quick, men även i Katarina da Costa-fallet och sådär. Och där är det ju liksom SVT-anställda journalister som har lagt ner sin själ i att avslöja de här grejerna, och det kommer ju fler sådana avslöjanden hela tiden med Kevin-fallet och alltså Dagens Nyheters journalister som har gjort det här med klubben till exempel, men också konsulterna som avslöjade Boston Consulting Groups feta fakturer på Karolinska och sådär. Så att det kanske är lite orättvist, men det är ändå som kändes väldigt frustrerande när jag höll på med de här grejerna, det var ju att liksom både Soke Choi och Thomas Eriksson hade ju liksom kunnat vara med i Fråga Doktorn, som är liksom Sveriges Televisions flaggskeppsprogram inom hälsa, och fått liksom bre ut sig mycket som helst. De hade varit med i Nyhetsmorgon, de hade varit med i alla möjliga liksom officiella sammanhang och få lägga ut texten utan att få en enda kritisk motfråga. Alltså, det ser jag väl som ett litet problem. Typ nu också under coronakrisen när SVT tog in Katrin Zytomierska för att hon skulle få kommentera coronaepidemin, som att det var ungefär liksom, rimligt att ha henne, och sen har man en, liksom, en läkare, var det väl i det fallet, som att de hade ungefär lika mycket kunskap i ämnet. Och så att jag tror att, liksom, jag tror att Fråga Doktorn och den typen av kanaler kanske är lite ängsliga och ser att en massa YouTube-stjärnor och andra influencers och andra tv-kanaler kanske får jättemycket tittare, och de får inte lika mycket, och det kanske vi måste göra lite sexigare och kanske sänker ribban lite grann. Och det tycker jag är lite oroväckande. Å andra sidan så vet jag att liksom Dagens Nyheter har 200 000 prenumeranter digitalt nu, så att, och lägger väldigt mycket tid och pengar på journalistik. Det är klart, allting är inte bra, men allting jag gör är inte bra heller. Så att, det är lite liksom, en del hopp trots allt, och en del saker som jag tycker är lite mer oroväckande. Ja, jag är säker på att vår moderator här vill att vi ska avsluta här. Det finns tusen andra saker vi kan prata om, men summa summarum, man skulle kunna önska att väldigt många på etablerad media var lite noggranna med faktakoll och kolla personerna som de lyfter fram. Vi avslutar med att tacka Christian. Du har gjort ett fantastiskt arbete. Vi vet att du gör det nästan obetalt. Du också vän med folk när man gör såna grejer. Så stor heder till dig, Christian. Tack så hemskt mycket.